Prolympia, Sveriges ledande idrottsskola. HVTV presenteras av Invid. Intersport. Nybergs bil. Och Jönköpings energi. Stockholmare, typisk stockholmare. Ja, Casanova tänker jag då. Lite till storhet. Fåfäng. Stekare. Ja, vart ska man börja? Det är väl en av dem jag kommer närmast sen jag kom hit. Han är väl, vad är han? 12 år nästan känns det som, men ibland känns han som 35 liksom i sättet. Och, nej, jag tycker jag är en jäkligt fin kille. Märks liksom att han är... Det märks att han är från Stockholm, men ändå inte för... Han gillar sig själv väldigt mycket, på både gott och ont. Liksom. Han vill att allt ska se bra ut och allt sånt där. Men han är en jäkligt snäll och trevlig kille som jag går bra överens med. Håller på att växa upp. Ja, men han tycker ju gott om sig själv, har man ju märkt. Allt ifrån spelet på isen och hur han ser ut utanför, så är han ganska nöjd med sig själv, tror jag. Oödmjuk. Nej, men det är en jäkla härlig kille som har vinnarskalle, så det är... jag tycker om honom. Det måste nog vara, egentligen innerst inne tycker om det är en väldigt ödmjuk kille som är... Väldigt snäll och trevlig och rolig.